Välkomna! Jag heter Jessica Jäken och jobbar som projektledare och sexualupplysare på RFSU. Och jag heter Kristoffer Strokirk och är ämneslärare i engelska och sexualupplysare för RFSU. Och RFSU är ju en medlemsorganisation som arbetar för allas rätt i sin kropp och sexualitet. Och vi arbetar även mycket med alla ungas rätt till bra sexualundervisning. Och nu är det vecka 6 och det är en vecka när vi sätter lite extra fokus på just sexualundervisning. Vi vill genom föreläsningar och andra saker bidra till en sexualundervisning som stärker pirr, utforskande, identitet och självkänsla. Mm. En sexualundervisning som utgår ifrån forskning och ungas egna erfarenheter. För det är det som är viktigt. En undervisning som möter unga där unga är en sexualundervisning som kan göra skillnad. Och den här föreläsningen, den heter Sexualundervisning för alla och ska fokusera på hur man inkluderar just HBTQ-perspektiv i sexualundervisningen. Mm. Och vi kommer tillsammans gå igenom 4 olika teman under den här stunden tillsammans då. Första kommer handla om hur vi skapar ett tillåtande klimat och en tryggare miljö som kan främja lärande. Sen kommer vi prata om språkbruk. Hur kan vi använda vårt språk för att vara inkluderande? Sen kommer vi prata om det här med externt material. Vad ska vi tänka på då när vi använder det? Och sist men absolut inte minst kommer vi prata lite extra om hur vi är transinkluderande. Och ett enkelt sätt för att vara HBTQ-inkluderande i sin sexualundervisning, det är att inte ha det som en egen del. Alltså att först ha sexualundervisning och sen HBTQ som en egen del, utan istället tänka att det ska genomgripande vara inkluderat. Och det kan man ha med sig, tänker jag, även i övrig undervisning och inte bara sexualundervisningen. Men om du ser till att de exempel som du tar, de bilder och filmer som du använder visar på bredd och mångfald när det kommer till kön och sexuell läggning, så har du kommit en bra bit på vägen. Verkligen. Ska vi ta och gå in i första temat? Precis, och det handlar ju då om att skapa ett mer tillåtande klimat som kan främja lärande. Och det börjar faktiskt med rummet som vi undervisar i. För våra fysiska klassrum är väldigt viktiga när det kommer till att främja lärande och att skapa ett tryggare miljö. Vi lärare, vi pyntar ju och dekorerar ju ofta våra rum på olika sätt. Ofta kanske för att de ska bli lite trevligare att vara i, men också för att man ska skapa nyfikenhet för ämnet som vi lär ut i. Jag som språklärare till exempel, jag kanske sätter upp flaggor, jag kanske sätter upp kartor, jag kanske använder mig av kända citat från olika författare på väggarna och sätter upp glosor och fraser och allt vad jag tycker att eleverna ska ha lite extra koll på. Och det här kan vi också göra när kopplat till HBTQ-inkludering. Även här kan vi sätta upp flaggor på väggarna. Det finns olika man kan välja mellan. Vi lärare kan också ha på oss flaggor för att visa, men vad står vi för? Vilka rättigheter jobbar vi för? Så. Och de här citaten på väggarna, de kanske kan istället handla om normbrytande kärlek eller om olika könsuttryck eller liknande. Eller så kanske citaten kan vara skrivna av olika författare som själva är HBTQ. Sätter jag upp bilder på filmer eller böcker som jag vill arbeta med, då kan jag också se till att de här böckerna och filmerna även har samkönad kärlek i sig, till exempel. Så rummet är ett bra ställe att börja med. Vad ger rummet för känsla och vilka får tillåtelse att vara i det här rummet? Och vi får ofta frågor kring så här, men var börjar man någonstans? Jag känner mig orolig kring hur jag ska tackla det här ämnet. Jag vill inte göra fel, eller hur? Mm. Jag tänker att min erfarenhet säger så i alla fall, att det finns de lärare som jag möter, att det finns en oro kring dels sin egen kunskap. Har jag tillräcklig kunskap om det här ämnet för att kunna prata om det? Det kan finnas en oro kring så här, vad ska jag använda för ord? Vad är rätt ord? Mm. En annan oro som finns handlar om att om jag börjar använda samkönade exempel så öppnar det för påhopp i mitt klassrum. Mm. Alltså att när man frångår normen så ger det andra konsekvenser, att den oron finns. Och jag tänker att det är viktigt att man behöver reflektera över de här sakerna själv och sina egna känslor. För att få skapa ett mer tillåtande klimat så behöver man liksom börja med sig själv. Och det finns inga universella lösningar eller någon quick fix för det här, men vi har åtminstone samlat några tips för att förhoppningsvis kan ge lite hjälp. Precis, och när det kommer till den egna kunskapen så är tipset att ta tid
till att granska dig själv, som Jessica är inne på. Att granska din egna kunskapen. Jag menar, vi lärare, vi är ju faktiskt bara människor. Och även om eleverna tror att vi kan allt som finns där att kunna i världen, och specifikt allt om våra egna ämnen, så är ju så inte alltid fallet. Vi behöver också läsa på ibland. Till exempel så är passiva verb inte min specialitet när det kommer till engelsk grammatik. Så där behöver jag ta tid att läsa på innan. Kan jag allt om det här? Kan jag svara på frågor? Vet jag hur jag ska tackla det här ämnet? Sen är ju en skillnad såklart att när jag undervisar i passiva verb och om jag säger fel, ja, men då kanske inte är någon elev som blir kränkt eller känner sig dåligt behandlad av det. Så därför är det extra viktigt att vi tar den här tiden kopplat till just HBTQ-inkludering. Att det blir rätt ord, att det blir rätt områden hur vi jobbar, att vi har rätt uppgifter, att alla känner sig trygga och inkluderande så. Och HBTQ är ju även ett ämne som är väldigt levande, härligt nog. Att det händer mycket, det är mycket språk som förändras. Ord som kanske var bra för 5 år sedan kanske inte är lika bra idag till exempel. Och det kan ha hänt mycket vad det kommer till lagar och rättigheter och ja, men allt där till så. Så här gäller det också att man även uppdaterar sig varje gång. Det är ju en skillnad även med mina passiva verb. Det är tacksamt nog så de förändras inte så mycket från förra gången jag undervisade i det. Men när det kommer till HBTQ-frågor så behöver jag ta den tiden att kolla igenom. Vad är det för arbetsområde jag tänker gå in i? Vad behöver jag läsa på? Och också kanske ta hjälp från mina kollegor. Kan de mer? Har de bra material jag kan använda mig av till exempel? Så. För det kommer hjälpa dig att ta den tiden helt enkelt. Och när det handlar om den här oron kring att använda normbrytande exempel, så tänker jag att det första som är bra att ha med sig är att det är viktigt att du gör det. Alltså att du använder normbrytande exempel gör att fler av dina elever känner sig sedda och bekräftade för det som de är. Men jag tänker också, apropå det där med trygga rum och hur man ska göra för att liksom kunna ha de här diskussionerna. När jag startar ett sexualupplysningspass så börjar jag alltid att prata med mina elever om gemensamma förhållningssätt. Och det gör jag ju för att skapa den tryggheten. Alltså att vi pratar tillsammans om, okej, vi ska snacka om sex och relationer idag. Vad behöver vi liksom ha för gemensamma förhållningssätt för att kunna göra det? Och då kommer ju ofta eleverna på många bra saker själva, och har de inte tagit upp ordet respekt, så då tar jag upp det. Och det gör ju att då har ju vi en ram att förhålla oss till. Jag har något att luta mig emot om något händer, och vi har liksom en gemensam överenskommelse. Jag tänker att är det så att det dyker upp kränkningar eller blir en diskussion, så är det ju också viktigt att ta den diskussionen. Man behöver ta ansvar och våga göra det, för då är det just då som det är viktigt. Och som lärare så spelar ju du en stor roll för många unga på massor av olika sätt. Men ett sätt, om vi ska vara just i det här ämnet, så spelar du roll utifrån att du med dina värderingar, det du står för, spelar roll. Och det spelar också roll vilka gränser du sätter i ditt klassrum. För det i sig skapar trygghet för flera av dina elever. Men sen tänker jag också, precis som du var inne på, Kristoffer, om att man behöver ibland ta hjälp. Alltså man kan inte kunna allt det här själv hela tiden. Och jag tänker att det är ett bra sätt att man gemensamt dels reflekterar över situationer som har hänt, och det kan också vara läge att kanske ta in hjälp på ett sätt. Och jag skulle vilja tipsa om ett material som heter Bryt, som RFSL Ungdom och Forum för levande historia har tagit fram. Och det materialet är bra på massa olika sätt, också metoder man kan använda med sina elever där. Ja, men det finns en metod som heter att säga stopp. Och den handlar just om att gränssätta, och det är kopplat då till den här oron för, ja, om du kommer på upp, hur gör jag då? Så kolla in det materialet och sätt det gärna liksom i arbetslag eller någon annan grupp som känns hjälpsam, och reflektera kring det. Ja, men verkligen, för det är en övning man gör tillsammans just för att få fram de här bra sägningarna. För vi vet att det är svårt att säga ifrån alla gånger. Det är ofta man tänker till efteråt att men det där borde jag sagt, eller varför gjorde jag inte så? Men ta hjälp av varandra, för ofta sitter man själv på bra saker utan man kanske ens har tänkt på det, och dina kollegor kommer också sitta på bra saker, och ni är inte ensamma. Så att börja med att känna efter. Vad behöver jag för att känna mig trygg med ämnet? För är du trygg med ämnet, då kommer eleverna märka det. Och det kommer också göra att de vågar ställa fler frågor, att de blir tryggare och att de får en större chans att reflektera tillsammans med dig kring det här ämnet och få känna sig inkluderade så. Och kom ihåg, vi är ju faktiskt inte levande lexikon. Är det någonting man inte kan, så är det också helt okej att hänvisa vidare. Det kan man antingen göra att man hänvisar eleverna vidare, eller att man tillsammans med eleverna
kollar upp kunskapen som man kanske själv inte hade eller visste om man skulle svara på. Och i slutet av den här stunden kommer vi ge lite olika hemsidor som tips där man antingen kan läsa mer själv eller kolla tillsammans med sina elever. Men jag kan redan nu tipsa kring det här med orden, att RFSL har en väldigt bra ordlista på rfsl.se. Så där kan man kolla de här orden, att sen vad har förändrats, vilka ord behöver jag för att kunna bedriva min undervisning på ett så bra sätt som möjligt. Så. Och ett annat konkret tips för att just se så här, men vad vill eleverna prata om? Och har jag nog med kunskap för att svara på de här frågorna och det här arbetsområdet? Det är att innan man börjar samla in anonyma frågor. För då får du en chans att se efter att, okej, men behöver jag läsa på någonting? Hur ska jag svara på det här? Men också, vad vill eleverna veta mer om? Så man också får in den här härliga elevdemokratin, tänker jag så. Och både att man då får kunskap innan, men det är också att man får en chans att förbereda sig på hur ska jag svara på de här sakerna. För det är väldigt viktigt att vi alltid är inkluderande, även i frågor och områden som kanske inte specifikt handlar om HBTQ. Det handlar mycket om hur vi pratar, just att vi alltid har ett inkluderande språk som ser alla i rummet. Så vi kommer gå in nu på tema två och prata lite kring att, hur kan vi vara mer inkluderande i vårt språkbruk. Ja, för språkbruk är ju verkligen ett jätteviktigt verktyg när det kommer till att ha en inkluderande sexualundervisning. Mm. Det spelar roll, precis som du säger, vilka ord använder jag och när. Och jag tänker att ett sätt, det kan vara att använda sig av ett mer neutralt språkbruk. Det ökar åtminstone chansen att fler kan känna igen sig själva i det man pratar om. Och jag tänker att hjälpsamma ord är till exempel hen och partner. Ja, men precis. För att partner och hen, det kan vara väldigt bra ord, för att Jessica säger att de är ju mer neutrala. Att till exempel har man en diskussionsuppgift där eleverna ska prata kring att Fatima har en partner som hon vill göra slut med och vet inte vad hon ska göra. Ja, men då kanske inte relevanta är vilket kön Fatimas partner har. Det är liksom hur man gör slut på ett schysst sätt. Men det här att använda partner, det gör att eleverna själva kan tolka in då om Fatimas partner är pojke, flicka, icke-binär eller vad det kan vara för någonting. Och lägga det närmare sin egen verklighet så att svaret och frågan kommer närmare dem och även informationen som man vill lära ut. Så därför kan partner och hen vara väldigt bra ord till exempel. Men partner och hen är även väldigt viktiga ord just för att pojk och flickvän, det belyser ju ofta att det bara finns två kön. Och vi vet ju att det finns fler än bara två kön. Alla människor är inte det. Det finns de som inte är varken pojkvän eller flickvän till någon. Så att partner och hen är väldigt bra ord att använda just för att både se och inkludera elever och andra i klassrummet som är till exempel icke-binära eller queera. Och här blir det också viktigt att man använder sig av olika exempel. Att ibland kanske partner används som ett exempel där könet inte är relevant för uppgiften i sig. Men också att man använder hen och partner där det faktiskt är relevant. Att hen är någons pronomen, som man också ser och inkluderar då folk som använder det som pronomen. Att det inte bara är när det inte spelar någon roll eller liknande. Så att man varvar. För det finns en liten fälla, kan man nästan säga, med det här med att vara helt neutral i sitt språk, även om man menar väl. Jag tänker att Jessica, du har väldigt bra exempel på hur det kan bli tokigt fast man egentligen gjorde på ett ganska bra sätt, tänkte man. Ja, absolut. Ja. Det var med de godaste av intentioner så skrev jag om ett manus eller ett upplägg. Det jag med flit var väldigt neutral. Mm. Alltså jag använde inte, jag pratade som att så här, men om en person blir så här en person eller om någon träffar någon eller alltså sådär. Mm. Och då var ju min idé kring det var ju att du då skulle bara kunna läsa in det du själv vill. Mm. Men efter så här, så jag var ganska, jag jobbade mycket med den där texten och tyckte att jag hade gjort ett bra jobb. Och efteråt så kom det fram en elev till mig och sa, ja, men tack Jessica, det var bra information och sådär, men det var otroligt tråkigt att du var så heteronormativ hela tiden. Och det var ju helt motsatt effekt. Jag hade ju gjort det här för att jag hade velat kritisera heteronormen och tänkt mig att ha ett öppet samtal är det bästa sättet. Men istället så blev det snarare tvärtom. Och det säger ju lite kring att det är viktigt att berätta varför man gör på ett visst sätt om man ska göra det. Mm. För att jag behöver ju ta hänsyn till att vi lever i en värld där heteronormen är väldigt stark. Mm. Och jag har inte visat på några andra exempel och då blir det fel. Så jag tänker att min lärdom från den här situationen var ju att om jag ska använda neutrala ord så behöver jag berätta varför. Mm.
Och jag behöver samtidigt, det kan inte vara det enda sättet att göra det på, utan jag behöver också ha exempel som visar på många olika saker. Och jag tänker så här, för jag, trots den här erfarenheten, så är det inte som att jag tycker att ett neutralt språk inte är hjälpsamt, utan jag tänker att det är det. Och du, Kristoffer, vet jag gör på, alltså så här, du förklarar allt innan, berättade du för mig när jag berättade det här för dig. Så jag tänker, kan inte du lära med dig av det? Jo, men visst. Jo, men jag försöker också när jag är ute och arbetar med unga och vuxna att använda ett mer neutralt språk. Ja, men partner, som du säger, eller vad det kan vara jag pratar om för någonting. Men jag brukar också förtydliga, till exempel att säga att jag är ute i en klass och vi pratar om sex. Vad är sex för någonting så? Och då brukar jag säga det att ja, men nu när jag pratar om sex, då pratar jag både om samkönat sex och olikkönat sex. Så. Och pratar vi om en praktik, en sexpraktik, ja, men då är det praktiken i sig vi pratar om. Så pratar jag om vaginalt sex, ja, men då är det den praktiken jag pratar om. Sen vem som har vaginalt sex, ja, men det kanske är en tjej och en kille, det kanske är två tjejer, det kanske är en transkille med sin pojkvän. Så. Men det relevanta i det jag vill prata om just nu, det är kanske hur man har vaginalt sex på ett sätt som känns bra för liksom de som är inblandade i det. Men det kanske inte är vilket kön man har som är relevant i den här det vi pratar om. Liksom, mm. Så det kan vara bra att man förtydligar ibland med liksom, att så här, men jag menar det här när jag säger ordet sex till exempel. Eller när vi använder partner, ja, men då kan det ju vara både en pojke eller en tjej eller en icke-binär person eller en queer person. Eller liksom, att man hela tiden är tydlig med varför man pratar så, vad man menar med sitt språk. Men också som Jessica säger, att man faktiskt har konkreta exempel. Så att man både använder då, som sagt, kanske partner, men i något annat tillfälle, ja, men då kanske Ahmed har en pojkvän till exempel. Då är det vi pratar om. Då går det inte att tolka in heteronormen, så inte heteronormen sipprar in där, utan att man vill det så. Mm. Och speciellt när det kommer till att man faktiskt har konkreta normbrytande exempel. Så. Just för att det är ganska sällan det normbrytande sipprar in slentrianmässigt, tyvärr. Men det kan vi ta ansvar för att det gör, tänker jag. Och ja, precis. Det är viktigt. Jag tänker ett annat sånt här lite tipsord som också gör att det inkluderar fler istället för färre och också skapar lite snällare språk, eller vad jag ska säga. Mm. Det är att byta ut ordet när till om. Att till exempel, det kan man liksom vara lite noga med när man pratar. Att om du blir kär i en annan person, om du ska ha sex med en annan person, om du ska ha sex på ett sätt som kräver kondom. För då slipper man liksom förväntan kring att det här är något som alla ska vilja ha, att det är något som ska hända alla tids nog, för det är inte riktigt sant. Nej, och hur kan man koppla just om istället för när till just HBTQ-inkludering? Ja, men jag tänker utifrån att tänka in asexualitet till exempel. Mm. Där är omet viktigt. Jag tänker också utifrån om det är två. Alltså alla har inte sex på ett sätt att kondom krävs. Mm. Ägnar du dig mest åt oral sex eller åt där du inte blandar in en kuk på olika sätt när man har sex, så är inte heller kondom speciellt i så stort behov, helt enkelt, utifrån en säkrare sextanke. Så på det sättet tänker jag. Tänker du någonting mer, Kristoffer? Nej, men jag tycker det är en bra början, verkligen. Man breddar in på olika sätt. Och som du säger, oavsett sexuell läggning, så tar det bort ganska mycket press på att det här när man tänker göra någonting eller när man ska göra någonting. Och att använda om, det breddar ju också så här, men vad är sex, som du är inne på också? Vilken typ av sex är det ens vi pratar om? Kondomer är inte alltid nödvändiga, alla typer av sex, beroende på vilken typ av sex man har. Så att vara inkluderande i sin sexualundervisning, det är också att faktiskt definiera. Men vad är sex? Vad är det vi pratar om så? För att definierar vi inte sex, då kommer återigen den här heteronormen kanske slinka in där utan att vi vill det. Och många kanske tänker på då, som eleverna själva brukar kalla det för, kuke-fitta-sex. Att säga, men det är det vi menar när vi säger sex. Det är det som normen säger är sex. Men så är ju inte fallet att det är bara det som skulle kunna vara sex. Sex kan vara så himla mycket mer och så många olika praktiker. Så det är faktiskt viktigt att vi är konkreta och breddar och ger konkreta exempel, som sagt. Och när man gör det, alltså när man breddar vad sex kan vara och pratar om olika praktiker, och med olika sexpraktiker så tänker jag främst på fem stycken, även om det finns flera. Jag tänker att det är liksom vaginalsex, oralsex, solosex eller onani, smeksex, gnidsex och analsex till exempel. Det blev sex, men det passar bra. När vi pratar om de där, alltså utifrån ett inkluderingsperspektiv då, så är det också viktigt att tänka på de praktikerna som likvärdiga. Mm. Alltså att när jag pratar om de praktikerna, att jag inte pratar om något som mera riktigt sex än någonting annat. Mm.
utan att just prata om det likvärdiga i de praktikerna. Sen är det ju såklart olika från person till person vad man själv tycker och känner. Mm. Men om jag skulle bara prata om kukifitta sex som det enda riktiga sexet, det betyder ju att personer som är lesbiska till exempel aldrig skulle någonsin ha riktigt sex. Så det är därför det inte riktigt funkar. Precis, vilket vi vet att de har. Precis. Och jag tänker att när det gäller värderingar kring sex, så tänker jag att det värderar inte liksom praktiker på olika sätt, men det som är viktig värdering att skicka med oavsett sexpraktik är ju ansvaret kring att känna in både sig själv och den andra, att det finns samtycke och samspel och en bra känsla, att alla som är med i sexet vill. Det är en viktig värdering att förmedla, till skillnad från det där vad som är riktigt sex och inte. Ja, men precis, det riktiga sexet är ju när det känns bra för alla, hela innan, under och efter. Så. Och vi kommer alldeles strax visa en bild på ett metodexempel som vi har med oss, kan man säga då. Och det här är en metod som tar upp några av de punkterna vi har tagit upp nu, men också några fler saker som man kan tänka på för att vara inkluderande i sin sexualundervisning. Så. Och det här är en metod vi brukar använda oss av efter att vi har gett eleverna kunskap och information om hur olika STI:er, alltså sexuellt överbara infektioner, överförs. Så det är ett sätt att praktiskt få testa den här nya kunskapen, eller gamla kunskapen, beroende på vad man kunde innan. Så. Och vi brukar ge ut lite olika bilder till eleverna. Det kan vara lite olika man gör den här metoden, men vi brukar med oss bilder som vi ger ut till eleverna i par. Och så gör vi en linje på golvet. Och då får eleverna lägga ut som en skala. Allt ifrån ingen risk att ge eller få klamydia till liten risk att ge eller få klamydia. Och sist men inte minst, stor risk att ge eller få klamydia. Så. Precis, så förutom att testa kunskapen, för man har fått information innan och nu provar man om den hänger ihop, så är ju den här ett exempel på hur man gör sexualundervisning mer inkluderande. För om vi tittar på den här, nu här har vi facit i den bilden vi ser, annars får man alla praktiker i som i A4-papper kan man skriva ut. Precis, det här är vi som lärare, vad vi ser, så vi kan stå där med facit i hand helt enkelt. Och här ser man ju då på bilderna att det som du pratade om, vikten att prata om olika praktiker och att de är likvärdiga, det gör ju den här metoden automatiskt. Vi ser många olika sätt att ha sex på. Det finns också en bredd på utseende på könsorganen. Ja, vi ser också olika kroppsdelar och könsorgan, men de här kroppsdelarna och könsorganen, de är inte kopplade till någon könsidentitet. Till exempel så är det flera bilder på just könsorganen då, men vi vet inte vilken kropp de här tillhör eller hör till. Så. Och det betyder att pratar vi till exempel om kuken, om den här kuken sitter på någon som identifierar sig som tjej eller kille, det spelar ingen roll för den här kunskapen som vi pratar om just nu. Men det gör att människor som har en kuk, oavsett könsidentitet, kan lättare ta till sig den här kunskapen, för det hamnar närmare deras verklighet utan att vi börjar trycka på någon en könsidentitet som inte känns bekväm eller så. Och av samma anledning tänker jag att det här är det är inte några personer kopplade till bilderna, så säger ju inte heller bilderna någonting om vad det är för sexuell läggning personerna har som har den här praktiken. Så jag tänker att metoden i sig själv understryker på något vis att alla som vill kan utforska den sexpraktik som man vill, oberoende vilken sexualitet, eller vilken sexuell läggning eller kön som man själv har. Ja, men precis. Och metoden tar ju upp de här olika praktikerna utan värdering. Värderingen är ju kopplad till att det ska vara säkrare sexmedel utan kondom. Så. Och det gör även att den undviker en fälla som vi märker ibland. Och det är att man just tar upp olika sexuella praktiker kopplat, just som du var inne på, till sexuella läggningar. Exempelvis att man kanske råkar bara prata om analsex när man pratar om homosexualitet. Så. Men den här metoden, den visar ju analsex oavsett om man har en kuk eller fitta. Så den visar att det är en metod, eller det är en praktik man kan göra. Vad ska man tänka på då kopplat till klamydia? Jo, men det finns lite olika saker man ska tänka på då. Om det här är någonting man vill, om det känns bra, om man vill göra det så. Och det gör ju heller inte att man känner kanske samma press
på att just analsex ska vara någonting man måste ha eller kommer förväntas ha om man då är till exempel homosexuell man, vilket det annars också kan skapa om man bara pratar om en praktik kopplad till en sexuell läggning. Det kan ju handla att man inte vågar utforska praktiken eller att man känner att man måste utforska praktiken, och vi vill ju att man ska utforska det man själv vill av hela alla de här olika sakerna man kan göra. Så jag tänker att det här är en metod som är ett bra exempel på hur man håller inkluderande sexualundervisning. Och den här fokuserar då på hur klamydia överförs. En vanlig fälla när man pratar om hbtq-identiteter och uttryck är att göra det utifrån att det inte finns personer i rummet som är det själva. Mm. Och det gör att vi vill gå in på den sista tipset. För det som är viktigt att ha med sig och tänka på när man funderar, okej, hur ska jag tänka kring mitt språkbruk då? Ja, men det är att alla personer finns i rummet. Och det betyder att du behöver lägga fokus på att prata till och inte om personer. Du har elever som du inte riktigt vet vad de sitter med för erfarenheter, önskningar, fantasier. Så tänk att det finns verkligen en bredd och mångfald, och har du den tanken med dig så kommer det hjälpa dig att ha ett mer inkluderande språkbruk. Mm. Det är ett verktyg som faktiskt gör skillnad på hur man pratar. Att man har med sig att man pratar ofta mer inkluderande, lite mer schysst. Och man tänker att men det jag pratar om, det finns här. Jag pratar faktiskt till någon som har upplevt det här eller känner de här tankarna. Mm. Och låter vi det finnas i rummet, att vi pratar som att det finns här i rummet. Att det är inget konstigt att det ska få finnas här. Det gör också att det kanske i framtiden kommer faktiskt få finnas i rummet. Det får den tillåtelsen och skapa den tryggheten. Även om det kanske inte fanns idag när vi hade vår undervisning. Men så kanske gör en skillnad i framtiden. Så. Mm. Verkligen. Vi ska titta på det tredje temat som handlar om externt material. Ja. Och du som lärare, Kristoffer. Precis. Vi har med oss det här, och det är just för att externt material skulle jag vilja säga är någonting man faktiskt behöver använda sig av om man vill ha en bättre undervisning kopplat just till inkludering. Det händer ju såklart hela tiden saker med våra läromedel, men jag skulle vilja tycka att de ännu inte riktigt är där. Det saknas fortfarande en hel del perspektiv och erfarenheter som skulle behöva finnas i våra texter. Så att jag börjar med, använd externt material. Så, se dig omkring, ta hjälp av kollegor, ta hjälp av det stora vida nätet och ta hjälp av RFSU:s metodbank också, ska jag säga. Så, för att vi behöver bredda de bilder vi använder i vår undervisning, vi behöver bredda de berättelser vi berättar, de filmer vi använder, de övningar vi använder, och liksom se till att, ja, men, att ditt material är, ja, men, ska man säga, har en mångfald av olika erfarenheter i sig. Så, för det kommer göra skillnad. Men då, det är ju tyvärr inte så lätt att man bara kan gå ut på internet och dra ner det första man hittar, även om man tycker att det verkar väldigt bra. Så. Men man behöver lägga lite tid på att studera det här materialet som man hittar. För det finns en del fällor man kan fastna i. Så vi kommer gå igenom de här fällorna och prata lite om dem. Den första handlar just om att använder man olika material så kan det ofta vara så att hbtq-identiteter och uttryck är synliggjorda, att de inte finns i materialet. Så det är första steget att kanske se över sitt material man redan har, att vad finns det där? Men de här fällorna, de ska vi också säga att man kan faktiskt använda dem ibland till sin fördel. Så. För att är man medveten om de här fällorna så kan man också använda sig av dem i sin undervisning för att även göra eleverna medvetna om de här och liksom granska det man tar del av, speciellt kopplat då kanske till media och texter och liknande så. Men det första handlar ju som sagt om att det är osynliggjort. Och här kan man ju då till exempel granska kring att okej, men nu har vi gått igenom den här boken, nu vill jag kolla på den här filmen, vi har pratat om kärlek på olika sätt och vis. Är det verkligen rimligt att det inte var några karaktärer med som fick uttrycka någonting annat än heterosexualitet eller andra typer av könsidentiteter eller liknande? Är det verkligen rimligt? Och vad skapar det för bild av samhället? Och vad skapar det för känsla till människor som faktiskt känner så här? Hur kan det skapa liksom ens verklighet när man hela tiden växer upp med att man inte finns omkring sig i media och tv? Det är ju superviktigt så. Man kan även till exempel jämföra olika verk. Att om man jämför kanske en bok med dens respektive film så kanske det har försvunnit vissa karaktärer och identiteter eller skrivits om. Också bra sätt att jämföra vad händer med media, vad händer med censur, hur påverkar det människor och samhälle? Vilken typ av samhälle skapar det? Så det kan man tänka på kopplat till det här med att det är osynliggjort helt enkelt. Mm.
Och jag tänker att en annan fälla som man kan hamna i det är att man, när man väl ska välja något som handlar om HBTQ, att man då väljer en historia eller en berättelse, en film som just är problematisk. Alltså att det är det som är fokus. Och det finns ju många filmer som är vackra och sorgliga på jättemånga sätt. Men där det slutar med att den HBTQ-personen antingen har sitt liv som ett enda långt lidande. Ja. Eller där det till och med slutar med döden många gånger. Och jag säger inte att det är förbjudet att titta på en sån film. Men man behöver tänka på att om det är det enda du visar så blir det en väldigt ensidig och väldigt sorglig bild. Så det behöver man liksom ta ansvar över. Att inte det är det enda som visas. Precis. Och nästa fälla hakar ihop lite med det. Att ibland kan det även vara så att när man har olika uttryck kopplat till HBTQ med i ett material så kan det vara ganska ensidiga uttryck som man ser. Att det är ganska stereotypt. Och där kan man ju tänka över också. Att vem är det som får vara HBTQ-person? Vem är det som får vara homosexuell? Är det den vita mannen från storstan som älskar smink och kläder och mode och är liksom någons the gay best friend till exempel? Så. Och absolut att de här människorna finns och ska få finnas. Men det finns så många fler människor och så många fler sätt att vara HBTQ-person på också. Och det behöver man få se. För där kan man också prata med sina elever om att vad skapar det för mående om man hela tiden ser att ens HBTQ-identitet det kommer sluta i lidande och död eller det kommer skapa problem för en själv. Eller hur skapar de här snäva normerna, liksom, hur påverkar de vår självkänsla? Hur påverkar det att få komma ut till exempel så? Och det med att komma ut, det är också lite av en fälla kan det vara så, kopplat till den sista där. Ja, men och den sista handlar ju att fokus ligger enbart på sexualitet och könsidentitet. Mm. Och det är ju inte dåligt. Alltså komma ut historier kan vara otroligt viktiga att visa och titta på och reflektera kring. Men det är ju viktigt att det inte är det enda. Ja. Och apropå det här som vi har pratat om några gånger nu, det här med att visa bredd och mångfald, så handlar det ju också om att ta in HBTQ-identiteter när man faktiskt pratar om någonting annat. Mm. Och då skulle jag vilja visa ett exempel, eller en bild. Det här är en bild på en film som kommer från RFSU:s material Vill du? Och det är ett material som handlar om att prata om sex, kommunikation och gränser. Och just den här filmen används för att prata ja- och nej-signaler. Det är en kort film som är som en diskussionsöppnare för att prata om ja- och nej-signaler och hur man tolkar dem. Och ett bra exempel på när det finns liksom fler sexuella läggningar bakade i ämnet som man ska prata om, alltså ömsesidighet eller kommunikation, och utan att det är något fokus på just deras sexuella läggning. Ja, men verkligen, för i basketkillarna så handlar det just om ja- och nej-signaler. Att det är två killar, det är inte det som är relevant i den här uppgiften. Det är hur de tolkar och läser varandra. Så. Och jag skulle också vilja slå ett slag för att ju fler olika bilder och personer och sexualitet man använder kontinuerligt i sin undervisning, det gör också att det kommer bli lättare att arbeta med frågorna. Som du också pratade om, det här med att man kan känna en oro för att öppna upp för homofobi eller öppna upp för transfobi. Att ju fler exempel du använder där kanske heller inte sexualiteten är det man ska prata om, det är också ett sätt att gå in med att säga, men hörni, nu pratar vi faktiskt om ömsesidighet. Det är inte det viktiga här att det är två killar vi pratar om det här. Nu fokuserar vi på det vi ska jobba med. Att det är ett sätt att också inte bara öppna upp att bara prata om sexualiteten och könsidentiteten. Även det såklart också är viktigt. Så. Basketkillarna och hela Vill du finns på rfsu.se. Varm rekommendation. Det finns med en härlig, fin lärarplanering så, som man direkt kan köra och prata med sin klass om just kommunikation och ömsesidighet där. Så att, återigen, vi slår ett slag för att man kan behöva använda sin ramtid för att se sig omkring efter mer inkluderande material man använder sig av i sin undervisning, i all sin undervisning skulle jag säga, men också att se upp för de här fällorna och använda dig av fällorna. För det kan ju vara så att man kanske behöver läsa ett stycke ur en bok eller det ingår i ens planering eller på olika sätt och vis att det centrala innehållet, ja, det passar väldigt bra med den här boken. Men använd dig då av de här fällorna att prata med dina elever, att diskutera det här. För det kommer göra dina elever mer medvetna och göra dem till kritiska mediegranskare, vilket är verkligen bra, någonting vi behöver i dagens samhälle. Så. Okej, då stänger vi det kapitlet tänker jag och går vidare på det till det sista temat som handlar om att lägga lite extra fokus på transinkludering. Mm. Och det har vi valt att lyfta för att vår erfarenhet säger att just kompetens kring trans är ganska låg generellt. Vad är dina liksom, tips, Kristoffer, för att
göra sin sexualundervisning mer transinkluderande. Mm. Jag tänker att vi återigen börjar lite grann med rummet, kan man säga. Alltså, hur lägger vi upp undervisningen? För att när man har sexualundervisning så är det ganska vanligt att man kanske har mindre grupper eller delar upp klassen på olika sätt. Så. Och det är ju någonting vi också gör på RFSU, att vi vill ha mindre grupper. Och det handlar ju om att det är en utmaning att se 30 plus elever och kunna se allas behov och möta alla där de är. Så genom att ha mindre grupper kan man lättare se varje enskild elev. Men när man ska dela upp klassen så vill vi att man tänker över en gång till, ja, men okej, varför delar vi upp och hur delar vi upp? För det sker ibland att grupper delas upp på kön slentrianmässigt. Och eftersom det finns fler än bara två kön så funkar det kanske inte alltid att dela upp på kön. Det kan ju vara så att elever hamnar i kläm eller att elever hamnar i fel grupp eller att den här tryggheten man vill ha med den här uppdelningen faktiskt inte uppnås. För vi måste ju komma ihåg att vi delar upp gruppen för att det ska kännas tryggare och vi ska hinna se och höra våra elevers önskemål och känslor. Så där får man tänka till och kanske säga, ja, men finns det andra grupper jag kan använda mig av? Man kanske kan ha mentorsgrupper eller när man samlar in de där anonyma frågorna så kanske man också kan samla in, ja, men vad skulle du vilja vara i för grupp om vi kör i minigrupper? Om man nu har ett behov av minigrupper. Så börjar den där med att säga, hur lägger jag upp min undervisning så att ingen hamnar i kläm eller känner sig otrygg eller känner sig osedd? Så. Mm. Och ja, ett annat tips, det handlar om att inte bara prata om könsidentitet just när man kommer till trans, eftersom att det är så att alla har en könsidentitet. Och det är liksom viktigt att vara tydlig med det, att alla har liksom rätt att få vara den de är och liksom visa, ge uttryck för det. Och sen är det också så här att trans är inte bara en identitet utan det är mer som ett paraplybegrepp där det ingår många olika identiteter. Och det är ett sätt att vara transinkluderande, det är också att prata om just det. Alltså att bredda begreppet trans. Och jag tänker att här är det bra att liksom stärka sin egen kompetens och att, ja, att för det gör det enklare både för dig själv och för dina elever. Så jag rekommenderar varmt sidan transformering.se. Där kan du både liksom läsa på själv för att du ska känna dig tryggare, men det är också en bra sida som alltså att rekommendera till sina elever om man har flera frågor. Men verkligen, och återigen det här med externa materialet, tänk över då vilka berättelser berättar vi kopplat just till transpersoner, för där finns det också väldigt snäva berättelser som inte alls speglar människors verklighet och faktiska liv och så. Slutligen nu så kommer vi prata lite om språk, för att språk är jätteviktigt när det kommer till just transinkludering, och det är för att vårt språk, om man inte jobbar lite på det, ofta kan vara ganska könat så, och det kan bli lite fel då på olika sätt. Så till att börja med så har vi ett tips om att när man pratar om just kroppen och kroppsdelar, så att köna inte dem i onödan. Så. Tänk efter, vad är det jag pratar om? Till exempel i den här metoden vi pratade om med klamydiaöverföring. Ja, men då var det ju bara kuken som vi pratade om. Då kan jag använda att prata just om kuken. Jag behöver inte prata om till exempel om en killars kön eller någonting liknande. Det är bara kuken jag pratar om. Man kanske pratar om personer med kuk till exempel. Eller så. Så tänk efter, vad är det du pratar om? Och här är det också viktigt att man ibland påminner klassen om vad menar jag när jag är neutral till exempel. Att man då också påminner klassen om att så här, ja, men kom ihåg, alla killar har inte kuk. Alla tjejer har inte fitta. Man får kalla sitt kön precis vad man vill. Men vill vi kolla just nu på kanske vad som händer i puberteten kopplat till kuken, så kan det se ut så här på olika sätt. Men man återigen inte glider in på att det neutrala tar med sig en massa normer kopplat till kön. Så. Jag tänker, ibland det finns ju en förvirring kring det här, eller att det blir så här, men okej, är det du säger, Kristoffer, att jag aldrig får prata om tjejer och killar? Nej, för ibland är det jätteviktigt att vi pratar just om tjejer och killar. Men det handlar ju återigen om så här, men vad är det vi pratar om? Vad är det som är fokus i det? Pratar vi bara om kroppsdelen, hur den kan eller kan inte få klamydia, så, men då är det ju kroppsdelen vi pratar om. Men pratar vi till exempel om att tjejer som grupp har i större utsträckning upplevt sexuella trakasserier, ja, men då är det jätteviktigt att vi pratar om tjejer som grupp. Eller att killar som grupp uppger att skolan är en viktig plattform för att få kunskap kring sexuell hälsa och liknande, ja, men då är det viktigt. Så pratar vi om själva kroppen, själva könet, eller pratar vi om liksom sociala strukturer? Så man liksom, ja, vad är det jag pratar om? Vad är det fokusen ligger i
i min kunskap här. Precis. Och jag tänker, apropå det du säger om att inte köna i onödan, så tänker jag att så kan man tänka generellt när det gäller just kroppsliga funktioner. Jag tänker att mens till exempel är en stor del, eller ja, saker som man pratar om under sexualundervisningen. Där är det ju enkelt att istället för att prata om då tjejer med mens, att säga personer med mens, gör ju att du helt enkelt inkluderar alla istället för bara några. Och det är ett ganska enkelt sätt att vara mer inkluderande. Ja, men precis. Och då kan man också säga det att alla tjejer har ju inte mens heller. Och det finns också killar som har mens och icke-binära som har mens. Att man återigen varvar det här neutrala med att man berättar vad man menar. Så. Och det blir ju mycket kopplat nu till kanske biologi och kroppen och sådär. Men det är ofta där det slinter till så, och att det blir exkluderande för transpersoner till exempel. Och det är ett medskick att ta med sig att när man pratar kring kroppen, att man ofta kan fokusera lite mer på likheter faktiskt. Ja, för här, alltså jag tänker att både när det gäller pubertet, när det gäller svällkroppar i könsorgan eller stånd och utlösning, massa saker som faktiskt är biologiskt, finns ju både hos personer med kuk och personer med fitta. Så att det är verkligen inte att gå med, liksom, fara med osanning att ha ett sånt förhållningssätt, utan att ha det förhållningssättet skapar mera inkludering helt enkelt. Så man får ändra lite om man inte redan gör så här, såklart. Ja, men visst. Och det är också viktigt att tänka på kopplat till, men till biologin då, att man inte glömmer att även där prata om likheter och liknande. Så, just för att man kanske också har ett tanke kring att prata om intersex till exempel. Att men kroppen är inte uppdelad i de här två staplarna eller boxarna som ska fyllas i. Att det kan se väldigt olika ut. Och det finns många människor som varken är, vad ska man säga, enligt normen man eller kvinna så kroppsligt heller. Och ett sista tips där, det kan vara att man just pratar kring att hur kroppar tolkas. För det är ju faktiskt så att våra kroppar tolkas hela tiden av varandra, av människor som vi rör oss omkring. Och det första som händer när vi föds är ju att någon tittar på våra kroppar och gör en bedömning om det är vad man klassar som en mer typisk pojkkropp eller flickkropp, och därefter får vi våra juridiska kön då, kopplat till våra personnummer i alla fall här i Sverige. Så. Men att prata kring att hur kroppen tolkas, det gör att det blir mer inkluderande. Så. För även om min kropp tolkas på ett sätt, så kanske jag fortfarande är någonting annat i min könsidentitet. Så. För det är ju inte alltid man tolkar rätt. Så då kan man exempelvis som biologilärare prata kring just om att så, ja, men har man en kropp som är tolkas typiskt maskulint, eller man har en kropp som tolkas som en killkropp eller så. Man får liksom hitta de här sägningarna och hitta dem kanske också tillsammans med sina elever. Och läsa mer då, som sagt, på transformering.se. För det är, som Jessica säger, ett stort begrepp där med trans. Men det gäller att vi börjar ta tag i det så att vi faktiskt ser våra elever. Så, då har vi kommit till slutet för den här stunden. Vi har pratat om fyra olika teman för inkluderande sexualundervisning. Och pratat egentligen mycket om hur man pratar och en tanke kring vilka metoder man använder. Så det största är liksom ett medskick kring att skapa en medvetenhet kring vad det är man gör och inte gör och hur man förhåller sig till det. Vi har också lite mer information, eller som vi tänker att det är ju viktigt att få läsa och hitta lite flera tips. Ja, men verkligen. Så vi har ju med rfsu.se till exempel, där man hittar både metoderna vi har nämnt här, men även många fler i metodbanken för lärare och pedagoger. Men också väldigt mycket mer kunskap om kroppen i sig och sexualitet och relationer. Det finns mycket, mycket kunskapsmaterial där också. Och rfsl.se och umo.se och transformering.se. Och jag tänker att alla de sidorna funkar både för att hitta material till din undervisning, men också faktiskt att hänvisa vidare vid de tillfällen som du behöver göra det. Så vi vill önska dig ett varmt lycka till. Du som lärare spelar en stor roll för i ungas liv på massor med sätt. Verkligen, och du gör enorm skillnad. Och det kan kännas som en liten grej att kanske byta till partner. Men för dina elever så kan det verkligen vara det som gör skillnaden och gör att de känner sig sedda. Så verkligen att ni gör skillnad här ute i era jobb. Och lycka till med sexualkunskapen. Det är så himla roligt att jobba med.